Välkommen till en ny video. Det är fredag och vi har teambuilding. Utan Dodde, för han är en sopa. Nej. Vi vill inte ha med honom i vår teambuilding. Han förstör, han är så negativ. Så vår teambuilding är plocka svamp. Så jag har min nya jacka. Skitbra. Och sen har jag nya skor. Jag behövde ett par vattentäta skor. Jag har inte det. Alltså jag älskade färgen. Och här har vi Jennifer. Nej men, jag känner igen den där jackan. Jag känner igen de där skorna. Är hur vuxna BFF ser ut. Då har man matchat. Ja, jag frågade Malin i morse om hon skulle ha den här jackan på sig. Japp, så att vi kunde... Ser ut som systrar. Ja, vi åkte och köpte det här igår inför det här tillfället. Nice. Jag vill bara säga att jag såg den här jackan först, faktiskt. Vem såg skorna först? Kan det få vara jag? Det var du. Det var jag som såg skorna först. Jag såg först. Några andra som jag... Just det, jag ja, men då, så, då härmar ni varandra en gång var. Jag känner att jag redan nu är kissnödig, så jag kommer behöva kissa här i skogen. Det känns ju lite... Det är ingenting jag gillar att göra. Men jag har med mig papper. Det ska nog gå bra. Vad sa du? Har du med dig papper? Ja. Ja, det är bra. Det är bra. Då har du med dig skavsårsplåster. Japp. Och vanligt plåster och kirurgtejp. Ja, jag tänkte så länge vi gör en plan att hitta ut från skogen sen. Ja. Men alltså, jag vill inte vara sån, men alltså vi har ju kartor, GPS. Ja, nej, har... det brukar ju inte funka väl. Jo, GPS funkar så länge du är under bar himmel, även om. Men då så kan du göra en skärmdump. Zooma ut i en skärmdump så vi vet vart vi ska gå. Så länge vi går ut mot vägen. Så den tittar mot så vägen. Malin, det är bara du som har ett dåligt lokalsinne här. Malin. Ja. Nej men kolla, vi har Visvassvägen och navigera oss till. Jo, men den är ju jättelång. Då vet vi inte om vi ska gå till höger eller vänster. Jo, men... Visvassvägen Malin, mitt emot den lilla sjön. Kolla, jag bara... Malin, kolla nu. Det här, vi tittar ju åt vägen nu. Ja. Om jag, så tittar jag vet, men vart tänk om vi kommer ut på vägen på det här hållet? Då är vi ju fel. Då vet vi inte om vi ska gå till höger eller vänster för att hitta bilen. Nej, men... Alltså, vi hittar tillbaka. Okej då, Visvassvägen vid den här pricken. Vid den här sjön. Ja, jag tar en bild. Nej, men så. Jag har tagit en skärmbild. Ja, Daniel, då får du vara en av. Oj, vilket fint sken. Oj, oj, oj. Åh, nu skulle jag haft kameran. Kolla! Shit, jag måste ha en bild. Vi ser. Vi går dit då. Så, då får jag... Ingen svamp. Men mysig plats. Mysigt sällskap och god lunch. Ja. Jennifer, vad har du för lunch? Wraps. Ja, med falafel. Nej, couscous och hummus. Har du ett egen? Ja. Nice. Världsklass. Nej, alltså jag börjar ju tvivla på allt. Livets mening. Nej, men alltså vi hittar ingen svamp. Vi har till och med bytt ställe. Men vi hittar ingen svamp. Alltså vi hittar ingen svamp. Och vi tror oss veta att men det här är en bra svampskog. Men nej, ingen svamp. Tycker jag är lite märkligt. Jag vet inte om vi är ute för sent eller för tidigt. Och har ni börjat plocka svamp? Var bor ni i sådana fall? God morgon. Nu sjunker ni. Det är fel. Inte nog med att jag har behövt skicka iväg min kamera. Nu ska jag liksom filma med mobilen och då håller den på och krånglar. Eller det är inte telefonen som krånglar utan det är själva hållaren i bilen. Så jag får sitta väldigt långt fram så här så att jag är med i bild. Men det kanske är bra för då kanske jag hörs bättre. Jag är på väg till Leo. Vi ska gå på någon festival som är här i Tyresö. Jag är hemma. Det är söndag eftermiddag. Jag fuskskurar golven. Då gör man så här. Man tar en kökshandduk. Sen så tar man med lite valfritt rengöringsmedel. Så gör man bara så här. Rent. Så en tillfäck här.
här gör jag för att jag såg att det var lite skitigt här, men jag orkar inte hålla på och skura. Så då gör jag fuskskurning istället. Sen har vi tagit bort lite Elias rum för att Krill skulle sova över här i helgen. Och vi inser att Leo har liksom ett skrivbord där för att han fick för sig att han ville börja spela dataspel. Alltså på dator istället för tv-spel. Så han fick ett litet skrivbord och alltihopa blev jättebra, men sen ville han inte spela så för att han typ spelar typ inte tv-spelet alls längre. Jag vill ju ha en arbetsstation. Jag har tänkt, var kan jag ha den? Ursäkta stöket, det är söndag liksom. Jag brukar alltid sitta här. Och så måste jag duka, liksom duka undan, duka fram. Men så slog tanken med att jag kanske bara ska ha den i sovrummet. Förstår hur skönt att ha en arbetsplats. Jag menar, jag är ju på kontoret och jobbar. Men jag jobbar ju jättemycket hemma. Voilà. Jag placerade skrivbordet här. Jag ska sätta tillbaka lådan här i. Sen ska jag köpa min annan pall. Nu får jag sitta på den här pallen. Men den är lite för hög. Sen. Det jag ska göra här. Ja, jag ska inte sitta och titta ut på all ved. Det här ska ju huggas upp. Men då tänkte jag så här. Jag fick lite inspirationer över hos min pappa. Då hade de utanför fönstret. Precis intill fönstret hade de satt en fågelmatare. Så förstår ni, när jag sitter här och tittar ut. Och så kan jag sitta och titta direkt på fåglarna. Nej men alltså, det är ju så mysigt så jag vet inte vad. Ja, jag är ändå nöjd, måste jag säga. Jag kan sitta här. Då har jag liksom det jag behöver för redigering, ladda batterier, föra över till datorn. Sitta här och jobba. Och sen titta ut. Jobba. Titta ut. Vi har skilt oss med våra kära vänner som sitter här. Vi gjorde ju så. När vi gjorde ordning den här kontorsgrejen så var det jag och Simon då, den andra killen. Och vi var ju smarta, va? Så vi planerade för en skilsmässa. Så att vi köpte allting till det här kontoret. Ja, det är roligt. Jag ser mina öron så helt konstigt. Ja. Ja, får jag bara berätta klart det här innan du berättar det roliga? Ja. Ja, okej. Okay. Så, vi gjorde i ordning så vi har köpt allting, all inredning till det stora kontoret och de har köpt allt till det lilla kontoret. Så det blev naturligt när vi skilde oss att de är två, de tar lilla rummet med alla deras grejer och vi tar det här stora rummet. Så nu kan vi möjliga om. För vi har ju suttit så här. Här har ju vi suttit och det är ganska mörkt här inne. Så det är inte så mysigt. Gud vad det prasslar nu. Alltså Dodde, du förstör. Malin. Du prasslar. Men jag tänkte dammsuga. Ja. Gör det då, dammsug då. I alla fall, från att ha suttit där ska vi nu byta och sitta här. Och vi ska ha matbord. Det kommer bli jättemysigt. Jag ska bara titta in här med min obäddade säng här i bakgrunden och säga att jag strax ska iväg på hypnos. Jag har ju gått på hypnos tidigare och det är samma man. Jag gick första gången till honom när jag var 16 tror jag. Och då gick jag för min typ spindel och getingfobi och sådär. Sen så dröjde det nästan 10 år innan jag gick till honom igen. Jag ska berätta mer. Just nu är jag lite för så här nervös för att sitta och prata om det. Jag är inte nervös för att vara där, för jag har varit hos honom. Och de senaste 3 åren har jag varit där 3-4 gånger tror jag. Men jag får alltid lite så här förväntansångest. Så även om jag kan se fram emot det så kan jag tycka att det är jobbigt. Jag håller ju fortfarande på och filmar med min mobil, va. Förhoppningsvis så kommer min kamera
komma tillbaka om några dagar. Alltså reparera, den är inne på, jag vet inte ens om jag har sagt det, den är under på lagning. Så förhoppningsvis så kommer den komma tillbaka snart och då kommer jag nog filma in, för jag vill liksom prata lite mer om hypnos. För jag menar, Daniel har ju också varit på hypnos hos den här personen, så jag vill berätta om våra erfarenheter och alltihopa kring det. Men jag tror jag väntar på kameran faktiskt. Men jag ville bara säga att det händer. Jag ska på hypnos och ni ska få höra om typ allt, har jag tänkt. Men det blir väl kanske då senare i videon. Jag kommer väl filma lite vlogg. Jag vloggar lite nu. Och sen när min kamera är tillbaka så kör vi att vi filmar. Det är fredag. Eftermiddag kväll. Jag ska gå på Leos fotbollsträning. Här är någonting som vi ska jobba på. Vi har inte kommit dit än och idag ska det bli första dagen när jag försöker. Grejen är att efter den här sommaren så har ju, oh vilket härligt ljus. Efter den här sommaren så har ju Leo haft väldigt svårt att vara ifrån oss. Och det har resulterat i att han har liksom behövt ha både mig och Daniel där varje träning. Eller behövt och behövt, vi har liksom, det har blivit så. Och sen är det svårt att bryta det mönstret och man vill inte ta, jag ska inte säga att det är en fight, men risken finns att om inte jag kommer på träningen så vill inte Leo gå på träningen. Så jag står ju där och tittar och jag tycker att det är kul. Jag blir ju ganska liksom engagerad i laget. Så det blir ju jätteroligt, men det blir kallare väder. Nu var det ju faktiskt jättehärligt väder. Men ja, det blir kallare väder och jag har inte tiden. Det är liksom, det är 3 träningar i veckan och 1 eller 2 matcher i veckan. Så jag har liksom inte tid att stå där och titta på allt, för jag vill ju titta på matcherna. Jag behöver jobba med kanalen också. Så jag ska dit nu, som sagt, det är fredag kväll. Klockan är typ 5. Jag ska se om jag kan vara där kanske bara halva träningen idag och sen åka hem och typ göra taco. Så vi kan ha taco fredag. För det blir också så här, middag och allting har blivit så himla huller om buller nu när jag behöver vara med på träningarna hela tiden. För det är typ så här kring middagstid. Och då blir det så här, vi äter typ pizza och hämtmat och det blir så himla... We played hide and seek for hours, raised our shadows among the pines. So offshore, playful and free, without a care in the world. I was one rich little girl. Daydream. Vi ska snacka hypnos, hörni. Nu vet inte jag om jag... Oj, det var kanske lite för ljust att sitta här. Jag sitter ju i mitt nya hemmakontor. 2 seconds later. Ja. Jag ska vara på data. Du ska spela på data? Mm, och jag behöver en tangentbord. Det här? Ja. Nej, du, man kan inte ändra sig så här mycket fram och tillbaka. Okej, okay, så jag kommer aldrig få spela. Nej, men alltså... Okej, ja. Nej, men okej, okay. Jag blev just av med mitt skrivbord, mitt hemmakontor. Leo har fått för sig att börja spela tv-spel igen och det är ju jättekul. Han har ju inte spelat tv-spel på ja, men typ ett halvår. Och grejen är att han har ju haft en viss sorg av det, alltså en tomhetskänsla man har sagt. Och vi har försökt säga, men ska du inte spela liksom? För han har ju några online-vänner och sådär. Men han har liksom inte haft någon lust, helt enkelt. Och då ska man inte spela. Sen så har han spelat lite så Minecraft då och då. Men sen så ringde en gammal vän häromdagen och ja, nu är det liksom full igång här. Så att han kom ner till mig och påbörjade den här inspelningen vid mitt hemmakontor. Och han kommer ner och säger, jag vill ha tillbaka mitt skrivbord och alla mina grejer. Okej? Okay? Men ja. Hur som helst, jag tänkte att jag skulle prata om hypnos. När man har varit på hypnos, i alla fall när jag har varit, så får jag en sån euforisk känsla i kroppen. Jag blir väldigt lätt och känns lite som att sväva på mål. Ni vet att man är sådär superduper nykär. Så därför har jag väntat nu några dagar. Det har ju liksom gått flera dagar sedan jag var på hypnosen. För jag vill verkligen vara i den här känslan och bara njuta och bara... också sortera alla tankar och känslor som uppkommer efter att man är på hypnos. Men nu är jag redo att berätta. När jag var 16 år
gick jag alltså första gången för min fobi för alltså spindlar och getingar och kryp och sånt. Det blev jättebra, men precis som i allting annat så behöver man ju liksom jobba, man behöver ju öva med hjärnjumpa, meditation och underhålla. Man kan inte liksom bara tro att så, nu är det borta och aldrig mer, utan det, man kan ju behöva gå flera gånger eller jobba liksom aktivt mellan där. Och sen träffade jag Daniel och då var liksom rädslan jättestark igen. Det var så illa att vi hade inte öppna fönster. Jag satt aldrig på uteplatsen eller balkongen beroende på var vi bodde. Jag kunde inte slappna av när man var utomhus. Jag har aldrig kunnat vara typ så här själv på stranden eller sitta på en typ parkbänk och läsa en bok. Ja, nu vet jag inte hur ofta man gör det, men ni förstår vad jag menar. Jag har aldrig klarat av att vara ensam utomhus. Jag har alltid tyckt att sommartidet är väldigt obehagligt att stå och vänta ute på en buss till exempel. När jag kör bilar utan AC har jag aldrig kunnat haft nedvevade rutor, så man sitter där och då är det lite jobbigt om man sitter och skjutsar någon som är så här, det är jättevarmt. Och jag är så här, ja, jo, jag vet tyvärr, men nej, vi vevar inte ner rutorna i bilen, för att vad händer om det kommer in en geting? Åren gick och vi ska flytta in i det här huset. Och varje gång vi var här och tittade och kikade in genom fönstren så såg vi bara hur det låg massa döda husvindlar här inne. Och säljarna sa att det var jättemycket spindlar här. Varför de sa det? För jag sa att jag var rädd för spindlar. Och då skrattade de och sa lycka till, typ spindlar älskar den här stugan. Man bara, tack, okej. Okay. Skönt. Gud. Man bara, varför säger man en sån sak? Jag fick så kalla fötter och kände att jag kommer inte klara av det här. Och folk som kände mig var lite också så här, nej men gud Malin, du kan ju inte bo i skogen. Du är ju rädd för allt. Allt som innebär att bo i en stuga ute i skogen är jag rädd för. Jag är alltså rädd för mörker. Jag är rädd för spöken. Jag är rädd för mördare. Jag är rädd för djur. Jag är rädd för kryp och insekter och allt som kan ta sig in. Jag är rädd för att vara ensam hemma. Jag är rädd för... Fågel. Nej men jag är rädd för allting som innebär att bo. Jag är rädd för bränder, alltså att det ska börja brinna. Hur som helst, typ en vecka innan har jag ju panik och hör av mig till Anders, han som jag har gått till tidigare med hypnos, och skickar ett sms och säger jag flyttar till ett hus om några dagar, jag behöver hjälp med min fobi. Så jag fick en tid typ dagen efter någonting. Han förstod det akuta. Och det gick ju hur bra som helst. Jag tror att jag gick 2 gånger den gången, men sen har det ju liksom gått bra, just för att det blir lite, innan har det varit så här, det har blivit bra efter hypnosen, men sen har det ebbat ut. Men den här gången, eftersom att jag också utsätts för det typ dagligen, alltså du vet, jag har haft getingar som kom in genom skorsten typ så här i november månad, man bara hallå. Nej men nu upplever jag ju tvärtom. Det blir bättre och bättre och bättre och bättre. Jag fick in en till sån här husspindel som jag hade i några vloggar sen. Och var liksom helt typ lugn. Jag har köpt en... Jag har inte visat... Jag ska visa vad jag köpt. Eller... Nej men gud, nu hoppar jag för mycket. Jag visar den sen. Påminn mig. Okej. Okay. Jag har köpt en sån här spindelfångare så att jag ska kunna hantera dem själv. Men jag försökte 2 gånger, sen gick det inte, för att jag vet inte om det var fel på mig eller spindelfången, men ja, Daniel fick ta över. Nej men jag utsätts för det så ofta och jag känner att den här gången med hypnosen hjälpte det verkligen, för det blir bara bättre och bättre och bättre. För att bara berätta hur bra den här hypnosen funkar, jag ska rita här. Alla spindlar som är mindre än så här i omkrets, alltså med ben, anser jag vara små spindlar. Såna här spindlar tar jag bort. Utan problem. Alltså den här storleken gör heller inte ens någonting. Och är de mindre, den här storleken vill jag gärna ta bort. Alltså plocka ut eller så. Men är de mindre än så här. Det här är helt sjukt jag ska säga. Då låter jag dem bara vara. Nej men för jag orkar liksom inte ens bry mig. Det gick ju så himla bra så jag ville testa lite andra grejer. Så då gick jag en gång för min ångest kring mat. För jag har ju alltid haft ångest kring mat. Jag har ju pratat tidigare om att jag känner att jag är en matmissbrukare. Och det är ju kopplat till enormt mycket ångest. Jag mår dåligt om jag inte äter. Men jag mår dåligt om jag äter. Buffé har ju alltid varit liksom så hemskt för mig. För att jag kan ju inte sluta äta.
För det är som att varje måltid är så här, det är sista måltiden. Jag vet inte när jag får mat igen. Och jag måste äta och äta och äta. Och sen mår jag jättedåligt efteråt. För jag skuldbelägger mig själv. Varför åt jag så mycket? Jag är en dålig människa. Jättemycket negativa känslor och tankar. Och då gick jag till honom. Och det här var väl kanske ett och ett halvt år sedan. För att få bort det. Och det är helt sjukt. För sedan jag var hos han. Jag äter fortfarande lika mycket mat. För att det... Jag älskar ju fortfarande mat. Men jag har ingen ångest. För mig, alltså det här, jag tror också att det är det som gör att jag nu har kunnat börja till exempel fasta då och då. För att jag har jag gör det för att jag vill och för att jag har kontroll och jag mår inte längre dåligt. Och jag känner att allting jag gör, när jag äter, när jag inte äter, så är det mitt val. Jag känner mig inte tvingad att äta. Så har det liksom, det blir som ett slags tvång. Jag vet inte hur mycket ni kan om liksom matmissbruk och olika liksom problematik kring mat. Men det blir som ett tvång att äta. Jag kan liksom inte sluta tänka på att jag måste. Hur som helst, det blev jätteframgångsrikt. Som sagt, det var ju ett och ett halvt år sedan. Och jag känner noll ångest om jag trycker i mig en påse chips. För att nu känner jag bara att, men jag valde ju att göra det. Och det var skitgott. Så, awesome, nice. Okej, dags för att berätta om vad hypnosen, vad det innebar den här gången. Den här gången då så kände jag så här, eller jag och Daniel har pratat om att det är ju väldigt svårt när man har ett barn som mår dåligt. Grejen är så här, vi kan bara hjälpa våra barn till en viss del. Sen behöver de inte klara sig själva, det låter konstigt. Men jo, det är så, för vi kan inte göra precis allt för honom. Även om vi skulle kunna göra så skulle inte det bli bra i slutändan, tror inte vi i alla fall, utan han måste få göra misstag, han måste få bli hjärtekrossad och vi kan inte skydda honom mot allt, men det är väldigt, väldigt, väldigt tufft, för att instinktivt så vill jag ju skydda honom mot all fysisk och psykisk smärta. När han gråter och säger jag vill inte gå till skolan, jag mår dåligt, skolan, det är ett fängelse, tvinga mig inte, snälla, snälla mamma. Jag har ju sjukt svårt då och bara, jo men du ska till skolan. Alltså jag vill ju bara hålla honom hemma. De gånger jag har lämnat honom i skolan när han har mått så dåligt, då har ju jag mått dåligt hela dagen för jag vet att han mår dåligt. Men alltså det blir en sån jobbig känsla. Och jag tror inte heller att det är bra för honom. Så jag tog kontakt med Anders igen. Och sa att, nej men nu, jag vill ha hjälp liksom. Vår son mår dåligt och jag vill ha hjälp att må bra trots att han mår dåligt. Sagt och gjort. Så häftigt faktiskt. De andra grejerna har ju varit väldigt så här personliga. Min fobi och det här med matmissbruket och sånt. Men det här är ju första gången jag går till honom. Och jag känner av en skillnad som faktiskt påverkar familjen. Och min omgivning på det sättet. Jag känner mig... Han frågade... jag vet inte, vill ni veta lite hur det går till? Jag kan ju berätta lite hur det gick till. Men kortfattat nu då så känner jag mig väldigt harmonisk. Jag känner mig trygg i mig själv som mamma. Och jag känner att allt kommer bli bra. Inte på det sättet att jag säger till mig själv så här, allt kommer bli bra, allt kommer bli bra. Utan jag känner så här, allt kommer bli bra. Mycket handlar om att man går ner för trappor. Man går till vackra platser, man fokuserar på andningen och på att slappna av i kroppen. Det är lite skulle jag säga som ledd meditation. Men han berättade om olika saker och jag var, kortfattat så var jag i en byggnad. Och det var ett, man får alltid veta innan också liksom att det är det här vi kommer göra. Så att jag var i en trevåningsbyggnad och när vi var nere i källarlokalen, där skulle jag liksom rensa, bara slänga bort gamla tankar, känslor och rädslor. För det kom vi också fram till då innan vi gick in i hypnosen, att jag blir liksom lätt styrd av mina rädslor. Och att det är det som gör att jag blir stressad. För jag är rädd att Leo aldrig kommer må bra igen. Att han aldrig mer kommer kunna gå till skolan. Att det kommer vara så här livet ut. Eller att han ska komma i liksom såna här extrema svackor igen och sådär. Så det är mycket rädsla. Rädsla för att göra fel. Rädsla för att förvärra. Rädsla för bakslag. Rädsla för att någonting ska hända. Ja, hur som helst. På det här nedersta bortenplanet, där skulle vi liksom rensa ut. Och då blir man liksom ledd av han. Och det är väldigt så här bildligt. I det här fallet så är det böcker. Och jag skulle liksom gå till vissa böcker och välja de som var liksom smutsiga eller trasiga. Och liksom...
vad som stod på dem. Och då blir det liksom, det kommer upp bilder. För som sagt, man är lite så här, man är vaken men tankarna går fritt. Så att då ser jag, men det står familj här, det står bråk här, det står... Och då ska man liksom fysiskt då i drömmen slänga ut de här böckerna. När jag har jobbat med det ett tag så ska vi gå upp till nästa våningsplan. Och där ska jag kasta ut tankar och känslor som kommer upp. Och då var det också så... Liksom, då kommer det upp tankar och känslor i skrift framför mig liksom. Och så fort jag hittade någon tanke eller känsla som var negativ så skulle jag fånga den och gå till en dörr och slänga ut den. Sen när det bara var fina tankar, bra, jag fick gå och leta lite i det här rummet. Då när de fina tankarna och bra tankarna var kvar, då växte de på något sätt och blev ljusa. Jag vet, det här låter jätteflummigt om ni aldrig har varit på hypnos. Hur som helst, jag fick jobba lite i det rummet. Sen gick jag upp en våning och där såg jag liksom ramar. Som det liksom tänker, för mig blev det så i alla fall, att det blev som när man framkallar bilder i mörkerrum, om ni har gjort det, att bilderna liksom växte fram. Och det var det typ, första bilden, minns jag inte vad det var, men jag började gråta. Glädjetår, alltså att lättad, jag blev så här, ja, ramtårar liksom, för att, jag vet inte, men någonting i den första bilden gjorde väl att det kändes skönt, så att jag vet inte. Bild nummer två var liksom vem jag är nu, och bild nummer tre var vem jag vill vara. Sen skulle de här bilderna typ flätas ihop för att jag är ju jag och jag väljer ju. Och jag kan ju vara den jag vill vara, kan jag ju vara nu. Ja, väldigt häftigt i alla fall. Som sagt, jag kommer ju ur därifrån och är så harmonisk. Jag känner mig så lätt, alltså lätt som ett fjäder. Och jag har inte känt någon oro för Leo. Det missförstår mig rätt. Alltså det kommer fortfarande vara tufft. Det är inte som att hypnos kan göra så här, nej men föräldralivet är skitlätt. Men det här som anledningen till att jag gick, att jag kan inte gå ner mig. Jag kan inte må så här dåligt över att Leo mår dåligt. För då kommer inte jag orka hjälpa honom när han behöver mig. Jag behöver må bra och känna mig stark och trygg för att vara, ja, men den bästa mamman han kan ha. Så otroligt häftigt. Daniel ska gå nästa vecka. För han vill också, ja men liksom, bli en bättre pappa. Liksom, också vara mer harmonisk. För han är också väldigt rädd och styrs mycket av det. Jag ska såklart fråga honom om han kan tänka sig och berätta om det. Men det får ju bli typ i en annan vlogg. Jag sitter här och redigerar, va? Och ser att jag inte har sagt hej då på ett ordentligt sätt. Så jag tittar in här nu. Jag säger hej då. Tack för att ni tittade på den här videon. Skriv gärna en kommentar och berätta om ni har egna erfarenheter av hypnos. Vi tycker att det är så häftigt. Så berätta gärna om ni har erfarenheter eller frågor så ska jag svara. Ha det superbäst så ses vi i nästa video.